Så, bandet rullar. Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till den här filmen. Där jag kommer gå igenom alla begrepp som ni behöver kunna inför nationella provet i matematik 3. Det spelar ingen roll vilket spår ni läser om matematik 3, då, A, B eller C. Jag har med allting här. Och den här är som en slags checklista som är superbra att gå igenom inför provet. Liksom, man bör förstå och inse, nu kommer jag ju förklara de här lite mer ingående, men man bör förstå och känna igen vad det här handlar om allting, och kan man det, ja, då är man ganska hemma inför NP då. Jag kommer lägga ut den här filen så ni själva kan få den tillsammans med länkar, så i slutet på det här dokumentet då som jag lägger upp så kommer det en massa länkar, alla länkar inom matematik 3 som jag har, så finns det områden här som ni känner, ja, men det är lite ringrostig på, så finns det länkar ni kan titta när jag dels går igenom området och dels gör en massa exempeluppgifter. Så med det sagt så drar vi väl igång den här festen då. Se så att allt funkar. Min penna verkar funka och det står räck. Så då kör vi väl. Då ska vi se. Så. Ni kan ju också ta och se till att ha valfri god dryck till hands. Jag har en trevlig kopp nybryggd espressokaffe. Det är bra grejer det. All right, vi måste börja någonstans. Vi börjar med rationella uttryck. Man ska inse vad ett rationellt uttryck är för någonting. Och rationella tal, det är ju bara bråktal, så det här med rationellt någonting måste innebära att det är någon slags bråk, har något med bråk att göra, det gör det också. Det är ju normalt sett när vi har polynom, vi täljare och nämnare då, som vi kallar för rationella uttryck. Så det kan ju se ut, det kan se ut så här, x plus 3 genom x kvadrat minus 1 exempelvis. Det här är ett rationellt uttryck. Och vad är det som är så speciellt med dem? Vad är det man ska kunna med dem då när man kommer till matematik 3? Ja, dels så ska man ju identifiera att det är ett rationellt uttryck. Det är ju steg 1. Sen så, det här då brukar komma frågor på nationella provet att man ska säga för vilka värden på x är funktionen, om det skulle vara en funktion, eller bara uttrycket, om det nu bara är ett uttryck. Är det här uttrycket inte definierat, för vilka x är det inte definierat för? Och då är det så att nämnaren får ju inte bli noll. Man får inte dela med noll i matematik, det är odefinierat. Så det man gör då, jag har en liten pil här, prata om det här nu. Har vi rationellt uttryck? Jag kommer ju inte gå igenom en massa som sagt. Det kommer länkar sen när ni laddar hem dokumentet. Så titta i beskrivningen under videon här. Ladda hem det delade dokumentet så ni har det på ert eget skrivbord. Och där finns det länkar till allt detta. Så det här blir väldigt raskt. Raska genomgångar av de här sakerna. Men jag vill ändå prata lite om det. Så det enda man gör då, det är ju att man, okej, nämnaren får inte vara noll. Räkna ut när, oj. Räkna ut när nämnaren blir noll. Så för de här x:en som är lösningen till den här ekvationen. Plus minus 1 blir det ju. För de här värdena så är den inte ej definierad då. För de här värdena på x, för då blir nämnaren noll. Så det är egentligen bara det man får hålla koll på. Och det kan jag nästan garantera att någon typ av uppgift kommer det med det. Sen så ska ni kunna förenkla rationella uttryck. Stryka gemensamma faktorer och sådär. Och då är det så att man börjar med faktorisering i matte 1 och sen så bygger man på det i matte 2 och så vidare. Så i matte 3 så har ni egentligen 3 stycken metoder som ni ska kunna. Och det är ju lite situationsanpassat då när man kan använda dem. Men dels klassisk faktorisering, det är att bryta ut gemensamma faktorer, det är ju inget konstigt. Så att ni har, jag får kladda lite överallt här. Men så att ni har x kvadrat minus x, det vet ni, det kan ni skriva som bryta ut ett x, för det finns i båda termerna, så blir det x minus 1. Det kallar jag för klassisk faktorisering. Det kan man ju utnyttja. Sen så kan vi då utnyttja konjugat- och kvadreringsreglerna baklänges. Vad menar jag med det? Jo, om jag skriver, ta en kvadreringsregel här. De ser ut så här. A2 plus 2AB plus B2.
Vänsterledet är ju faktoriserat. Faktoriserat innebär att det är skrivet som en multiplikation. För det är ju den här parentesen gånger sig självt. Så det är ju 2a plus b i parentes efter varandra. Så det är ju faktoriserat. Medan högerledet inte är det, för det är 3 stycken termer här som är adderade med varandra. Så baklänges innebär att kan vi gå därifrån till dit, och det är betydligt krångligare, men det kräver ju 3 termer, varav 2 av dem måste vara 2 kvadrater då. Så det måste man ju analysera och se om det går att köra baklänges, men det är väldigt vanligt att det kommer på nationella prov. Likadant konjugatregeln, vi skriver den snabbt, den ser ut så här: a plus b, a minus b, lika med a kvadrat minus b kvadrat. Högerledet inte faktoriserat, men vänsterledet är, så kan vi gå därifrån till dit, så är det också en metod att faktorisera. Jag har skitbra filmer om det, så återigen ladda ner dokumentet, titta på dem om ni inte förstår vad jag menar. Sen i matte 3 så har vi ytterligare en metod, och det är liksom the last way, om inget annat funkar. Så kan vi faktorisera då ett polynom med hjälp av nollställena. Så har ni ett polynom, det blir väldigt mycket kladd här, men har vi ett polynom, säg så här x kvadrat, nu har inte detta så snygga lösningar förmodligen, men jag bara visar. Har ni ett sånt polynom i täljan, ni kan inte faktorisera klassiskt, ni kan inte köra kvadreringsregeln i det här fallet baklänges, definitivt inte konjugatregeln, för det ska bara vara 2 termer. Och så delat på någonting annat, men ni vet att ni ska förenkla det här uttrycket. Då gäller det att hitta nollställena till det här. Så sätt täljan i det här fallet till 0. Lös med pq i det här fallet. De 2 lösningarna skriver ni in sen som x minus den ena lösningen. Parentes x minus den andra lösningen. Så faktoriserar vi polynom med hjälp av deras nollställen. Där x och x2 är nollställen. Sen får man passa sig för här koefficienten framför x2-termen. Eller extra termen, om det är nu en tredje grad, men det brukar vara alltid andra grads uttryck här. Den kallar vi ibland för k då. Den ska stå framför här. Så hade det varit minus x kvadrat, så hade det varit en minus 1 där. Hade det varit 2x kvadrat, hade det varit en 2 där. Men annars är det så man gör. Så det är det. Så att så att säga förenkla sådana här. För det man vill är ju att man exempelvis skriver om ett uttryck, så vi får kanske x plus 1 gånger x i täljan, och i nämnaren så kanske vi har, ja, vad vet jag, 2 gånger x plus 1, och då ser vi att ja, täljan är faktoriserad, nämnaren är faktoriserad. Bara då och endast då får man stryka gemensamma faktorer, och det är det jag menar med att förenkla uttryck. Men då måste man ju faktorisera dem först. Och nu har jag sagt vilka verktyg ni har till det. Sen så kommer vi till att lösa ekvationer då med rationella uttryck. Och de brukar ju se ut så här då på nationella prov. Typ x genom x plus 1 plus 2 genom whatever 2 plus x genom x är lika med bla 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 bla. Det enda ni behöver tänka på, ni kan bara ta bort, multiplicera bort varje enskild nämnare. Man kan också se till att göra det liknämnigt. Jag tycker personligen, jag bara gångar bort alla nämnare i ekvationen och multiplicerar alla termer med nämnaren och stryk nämnaren då där med den vi multiplicerar. Skulle vi multiplicera med x plus 1 här, så gör vi det här, och så gör vi det med alla termer i hela ekvationen, om det finns grejer här borta. De stryks ju, och så gångar man in, förenklar, och så tar man bort nästa nämnare. Så jobbar jag. Men när ni väl får lösningar här sen, så måste man dubbelkolla. Oj, ni ser ju inte här nere. Så måste man dubbelkolla så att någon av de här inte är en falsk rot. Vad menar jag med det? Jo, säg att en av de här skulle bli minus 1. Sätt in det i ekvationen och dubbelchecka så att ni inte delar med 0. Men titta här. Om vi stoppar in minus 1 här nere, så får vi minus 1 plus 1, vilket är 0. Så, oops. Då säger man att det är en falsk rot. Så skriver man det. Och då blir det ju... Det är ingen lösning. Så att där kan man missa något poäng om man inte gör den dubbelchecken. Och det är alltid då ni måste göra det när ni har ekvationer med rationella uttryck. Kommer vi till polynom. Först ska man veta vad polynom är. Ja, polynom är ju uttryck med heltalsexponenter, positiva heltalsexponenter. Så att det här är inget polynom. För det där är ingen heltalsexponent.
Vissa andra kluriga skulle kunna vara så här, 1 genom x kvadrat, och så säger ni, ja men det här är ju en positiv exponent på vår variabel. Det är variablerna jag pratar om. Konstanter kan vara precis vad som helst. Det kan vara 0,3 här, det är fortfarande ett polynom. Men det är variablerna jag pratar om då. Potenser med variabler. Men, titta på det här. Det är ju samma sak som om vi förlänger med x upphöjt till minus 2. Eller som jag brukar lära mina elever snabbvägen. Flyttar vi upp potenser så här så byter exponenten tecken. Så då får vi 1 gånger x upphöjt till minus 2. Och då ser vi att det här är likadant, samma sak. Och nu då så ser vi att, oj, det var negativ exponent. Så variabler, potensen måste upp i täljan. Och blir det då negativa exponenter så var det inget polynom helt enkelt. Så det är vad polynom är. Veta hur man med hjälp av polynomens nollställen kan skriva dem i faktoriserad form. Det har jag ju redan tagit nu här. Däremot så brukar det dyka upp följande frågor på nationella prov. Ni ser ett polynom, eller en polynomfunktion. Ni vet att f av x är en polynomfunktion. Som jag visade här upp innan. Med detta här. K gånger x minus x1, parentes x minus x2. Detta är ju nollställena. Och vi har precis likadant här. Skulle ni få en funktion. Så, och så har ni de här typ minus 1, 2, 3 säger vi. Då vet vi att vi kan skriva det här som k. Den här funktionen kan skrivas som k. Gånger x minus ena nollstället, x minus andra nollstället, x minus tredje nollstället. Och för att få reda på det här k:et då, så måste man ha ytterligare en punkt utöver de här som vi känner till, typ 4,3 kanske. Och så tar man och stoppar in trean i y och fyran i alla x. Och då kan vi räkna ut vad k är och sen är vi ju i princip färdiga, då vet vi vad det är för funktion. Lite varningstecken som skulle kunna komma på svåra uppgifter. Om ni har en polynomfunktion som har det vi kallar en dubbelrot. Om en funktion går ner och touchar x-axeln så här, eller kommer underifrån och touchar och vänder direkt. Då är detta en dubbelrot, så skulle vi ha typ x-värde 5 där. Så gör vi likadant, x minus nollställe, men när det är en dubbelrot så ska den också kvadreras. Så det är lite att vara uppmärksam på, men där har ni det. Återigen, jag har en massa uppgifter och förklaring hur ni jobbar med detta. Annars tar den här videon för lång tid, jag vill bara snabbt sett gå igenom vad ni behöver kunna. Lösa polynomekvation av högre grad, okej, vad menar jag med det? Jag har för lite space att anteckna på sig. Det kan bli problem. jo, ni skulle kunna lösa sånt här exempelvis. Det är en polynomekvation av högre grad, för det är 3. Är det av grad 2 så vet vi att då kör vi ju PQ exempelvis. Det finns en lösningsformel. Det gör det inte för högre då. Eller ja, det finns för tredje grad egentligen, men det är komplicerat. Hur som helst, i det här fallet så kan vi faktiskt bryta ut och skapa en nollprodukt. Så vi jobbar nollproduktsmetoden då. Så, nej, vad gör jag? Jo, det stämmer. Minus 2 x minus 1 så blir det ju. Och så sätter vi, antingen så måste den faktorn vara noll eller så måste den faktorn vara noll. Och så kör vi nollproduktsmetoden därifrån. Det ena fallet som kan dyka upp. Är de riktigt elaka så kan det dyka upp följande. Om ni har typ x4, och det här funkar bara i vissa fall, och x2 kanske, minus, och så kommer någon 10 här. Nu vet jag inte om den här ekvationen går att lösa eller om det blir bra, men det spelar ingen roll. Principen är viktig. Här nu då så kan vi ju inte skapa nollprodukt, för den här 10 innehåller ju inget x helt enkelt, utan det är en konstant, så då kan vi inte bryta ut x här exempelvis. Vad gör man då? Jo, då kan man göra det som heter variabelsubstitution. Då ersätter vi x kvadrat med t. Och i det här fallet blir det väldigt bra, för höjer vi upp båda leden med 2 så får vi vänsterledet x4 och i högerledet t2. Så då kan vi byta ut alla x2 mot ett t och alla x4 mot ett t2. Och då har vi en ny ekvation med variabel t, men den är sänkt till grad 2 och då kör vi PQ på den. Och när vi vet vad t är så går vi tillbaka till den här ekvationen, stoppar in de t-värdena här och då kan vi lösa ut alla samtliga x-värden. Det kallas variabelsubstitution. Lite tuffare uppgifter, men det är inte så svårt egentligen. Mm-hmm.
Sen har vi lagt till lite grann om man har en polynomfunktion av en viss grad. Så är det så att man har en polynomfunktion så här. X3 plus 2x bla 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 bla. Titta på graden då. I det här fallet så är det grad 3. Då kan den ha max 3 stycken nollställen. Och den kan ha max 3 minus 1 extrempunkter. Det är regeln. Så den kan ha lika många nollställen. Kan ha, så här, den har inte den alltid. Men den kan ha 3 nollställen. Och så om graden är 1 så är det 1 minus 1 antal extrempunkter. Så i det här fallet då 3 minus 1, vilket är 2. Den här skulle kunna ha 2 extrempunkter. Skulle kunna utnyttjas i någon uppgift, vem vet. Men det är den sista punkten där. Nu kommer vi till gränsvärde. Man ska förstå vad som menas med ett gränsvärde i matematik. Och man kan väl sära på att vi har två olika typer av gränsvärden. Gränsvärden som går mot specifika tal och de talen som... För det här med gränsvärde handlar om vad närmar sig en funktion när x närmar sig... Alltså vilket värde får en funktion om x närmar sig ett unikt tal eller om x närmar sig plus minus oändligheten. Det är ofta de två scenarierna vi har. Och de här talen, det är ju nästan alltid tal där funktionen inte är definierad. Så det kan ju vara exempelvis så här x kvadrat minus 1 som man har ett rationellt uttryck här. Och så x minus 1 exempelvis. Och så frågar man, vad närmar sig den här funktionen? Om det överhuvudtaget finns ett gränsvärde. Ibland finns det inget gränsvärde. Eller vi kan göra, det kanske var vi gör så. Så gör vi kanske. Vad närmar sig den här funktionen när x närmar sig 1? Och då tittar vi, aha, är 1 en unik siffra? Ja, det är den. För ersätter vi x med en 1 här så får vi 1 upphöjt med 2, vilket är 1 minus 1, så nämnaren blir 0. Så vi kan inte bara ta och stoppa in det här värdet som vi vill att x ska gå mot, utan då har vi ett problem. De uppgifterna löser man alltid på följande sätt. Så när vi har ett gränsvärde, och det tecknas ju så här, limes x går mot 1 i det här caset då exempelvis. Limes står för att det är en gräns. Vi ska räkna ut, liksom, närma sig funktionen ett visst värde när x närmar sig ett visst värde. Och det man alltid måste göra då för att lösa den typen av uppgifter är nästan alltid att försöka på något sätt förenkla uttrycket, det rationella uttrycket, med de metoder jag hade innan, så att man faktiskt kan ersätta till slut x:et med en etta. Så det är så det funkar när x går mot ett specifikt tal. Se om ni kan liksom förenkla det här rationella uttrycket på något sätt. Och där finns det enklare typer av uppgifter där det kanske bara handlar om att bryta ut någonting med klassisk faktorisering eller konjugatkvaderingsregel baklänges, stryk, och sen så kan ni väl sen kan ni efter den operationen, efter förenklingen, stoppa in det här x-värdet. Men det kan också vara svårare uppgifter där man behöver förlänga med nämnans konjugat och sådär. Det blir lite tuffare. Ni kan titta på, jag har löst det nationella provet som skrevs VT22, det är den senaste vårterminen 2022. Där är en tuff uppgift med derivatans definition som är en gräns. Jobbar man med derivatans definition så är det gränsvärde man ska bestämma det. Så titta hur jag löser den som exempel då när det är lite tuffare uppgifter. Men där har vi det. Om det ska gå mot oändligheten, om x ska gå mot oändligheten, ja då, om det är rationella uttryck så vill vi ofta förkorta med den variabel i täljan som är störst. Och gör vi det, både i täljare och nämnare, så kommer man få uttryck som ser ut typ som så här 1 genom x eller 3 genom x kvadrat och så vidare. Och då blir det ganska lätt att veta när x går mot ett oändligt stort eller oändligt negativt tal. Ja, delar vi 1 med ett oändligt stort tal här, eller 3 med ett oändligt stort tal upphöjt med 2, då går ju de mot 0, så det blir ingenting kvar av dem, så då stryker vi dem bara. Och så kan vi räkna ut gränsvärdet på det sättet. Men som sagt, titta på mina filmer om ni känner er risiga vad det gäller gränsvärde. Sen skriver jag, derivatans definition är ett gränsvärde också.
kommer mer om derivata sen. Derivata är en stor, stor del i den här kursen. Nu har vi kommit till exponentialfunktioner. Som jag skrivit här så är det egentligen matte 2. Men det brukar också dyka upp i matte 3 nästan alltid. Så se till att ni kan hantera just problemlösningssituationer. De är ju alltid likadana. Det är att man ska egentligen plocka fram då. Ni vet att exponentialfunktionen ser ut så här. CAX. Va? Vad har hänt? Jag har en jättetjock penna här. Har jag tryckt in någonting? Gud, vad har hänt? Det här blir jobbigt. Hur ändrar jag storleken? Nej, 6. Varför är den så? Nej, nu blev den små. Ja, det var konstigt. Så här ser det ut i alla fall. Där vi har x som exponent i hela grejen. Så oftast i många uppgifter så handlar det om dels när ni ser ordet typ ja, anta att det är samma procentuella ökning varje år eller någonting i den stilen. För att exponentialfunktionen handlar ju alltid om exponent, alltså procentuell, upprepad procentuell förändring. Så då kan ni ställa upp detta. Och då är det ofta så att man får lite fakta i uppgiften. Ofta får man då värde på x, som oftast är hur lång tid det har gått eller hur många upprepningar som ska ske. C är ju startvärdet, y är slutvärdet. Normalt sett så får ni de tre som gör att ni kan räkna ut a, som är förändringsfaktorn. Och när ni vet förändringsfaktorn så kan ni ersätta a med den och c visste ni. Och sen så sätter vi x där uppe. Då har ni den generella exponentialfunktionen. Och sen är det oftast liksom en påföljnadsuppgift att ni ska räkna ut då, ja men hur många sälar är det 2028 om ni följer den här modellen. Och då får man byta ut x mot det nya värdet. Väldigt standard, men det kommer nästan alltid. Så se till att lösa det. Sen har vi då, introducerar vi ju matte 3-talet e. Och tillsammans med den naturliga logaritmen. För att i matte 2 lär man sig att basen 10 har 10 logaritmen. Och likadant har vi en bas e. Alla baser har ju sin egen logaritm, men i matte så är det nästan bara de två vi använder. Det vill säga 10-logaritmen och den naturliga logaritmen som tecknas ln då. Och sambandet är ju här nere. Att logaritmerar vi ett tal, x, så får vi ut vilken exponent. Så man får y här, då är en exponent. Alltid till basen e då om vi använder ln. Så logaritmerar vi tal så får vi ut en exponent. En exponent till vad? Jo, en exponent till den basen som logaritmen hör till. Och den basen upphöjt med den här exponenten blir det talet som ni har logaritmerat. Så det gäller att trycka in det där och då ska ni kunna lösa enklare exponentiala ekvationer med e som bas. Det skulle kunna se ut så här: e upphöjt med 2x är lika med 10. Och ska man lösa detta exakt, vad kan vi göra då? Jo, logaritmerar vi båda led. Tar man just ln i upphöjt med någonting så blir det bara exponenten kvar här. Varför då? Jo, för att vi ska få ut exponenten till e här och den tittar vi på. Det är ju 2x och därför blir det väldigt snyggt samband här. Och sen så delar vi bara med 2 så x är lika med ln 10 genom 2. Det var det jag menar med att lösa lite enkla ekvationer med exponentiala ekvationer med e som bas då. Och sen så ska man ju veta då varför e introduceras från första början. Jo, e blir väldigt smidigt när vi deriverar. Deriveringsregler med e vet ni att man multiplicerar bara med koefficienten framför x-termen i regel då. X-termen som exponent. Okej, nu då till derivata. Här är ju en jättestor chunk. Var ju uppe i 23 minuter, gissas. Först och främst så är det bra att fatta vad en sekant och en tangent är. Här är en funktion. En sekant är en linje som då korsar två punkter så här på en graf. Medan en tangent touchar bara i en punkt så här. Och det som är viktigt att känna till här det är att det är ofta lutningen på de här linjerna nu, både sekanten och tangenten som är av intresse. Lutningen på en sekant då, den som skär två punkter här, lutningen på den här linjen tecknar den genomsnittliga lutningen för funktionen i det här intervallet mellan de här två punkterna då i x-led. Den genomsnittliga lutningen. Men den tecknar också då den genomsnittliga förändringshastigheten om det är en funktion som man ska räkna ut, en genomsnittlig förändringshastighet. Hur långt i genomsnitt växte per
mellanåren, ditten och datten, och sen så får man någon slags värdetabell eller funktion, och så ska man ju bara ta delta y och delta x mellan de här två punkterna. Men då får man en genomsnittlig förändringshastighet i ett intervall. Tangent då, det är förändringshastigheten i den punkten. Eller om man bara tittar rent grafiskt, så lutningen för den här tangenten är samma sak som lutningen för funktionen i den punkten, eller derivatan i den punkten. Derivata tecknar också lutningen punkt. Det är jätteviktigt att inse det. Och det jag skrivit här, utnyttja att k för tangenten är samma som derivatan för funktionen i tangeringspunkten. Det här kallas för tangeringspunkten för tangenten då. Och att den här punkten här, x, y. Nej, nu blev det tjock penna igen. Y. Trycker jag in något här? Är det något på den? Ja, nu blir det smalt igen. Jag trycker nog in en liten grej här. Hopp. Den punkten där ligger ju både på tangenten och på funktionen f av x. Och det kan vi utnyttja när vi ska ta fram ekvationen för den här tangenten. Så den har ju y lika med kx plus m. Det är en linjär funktion. Så då behöver man utnyttja det att tar vi derivatan i den här punkten för f av x, så vet vi k-värdet för den här tangenten. Och sen vet vi dessutom en punkt x och y då, som vi kan stoppa in här, x och y. Och då kan vi räkna ut m-värdet, och då vet vi hela tangentens ekvation. Nu vill vi se här. Sen har jag skrivit att sekantens lutning, ändringskvot, medellutning, genomsnittlig förändringshastighet, det sa jag. Och lutning för tangenten beskriver då lutningen eller derivatan eller förändringshastigheten i tangeringspunkten. Det ni ska kunna då, ändringskvot, det är den genomsnittliga förändringen i ett intervall. Så det är delta y delta x, och det är lutningen på en sekant egentligen. Det ska ni hantera och kunna räkna ut. Kommer alltid en uppgift på nationella vad det som handlar om det. Det ska ni kunna räkna ut både om ni får en värdetabell, eller om ni får funktionen, eller om ni ser funktionens graf. Se till att ni kan det i alla de tre lägena. Återigen, jag har filmlänkar. Jag hinner inte gå igenom hela den här kursen på en timme. Det går inte. Inte genomgående. Så. Mer om derivata då. Ni ska förstå derivatans definition. Och om jag bara snabbt skriver ut den, så ser den ut så här. F prim av x är lika med gränsvärdet när h går mot 0, f av x plus h minus f av x genom h. Det här som står här, det är egentligen delta y genom delta x på en sekant, det vill säga lutning på sekant. Men sen har man valt, och de här två punkterna, en sekant var ju två punkter med medellutningen, men om man låter den ena punkten närmar sig den andra, så kommer avståndet till x-led närma sig 0. Och avståndet till x-led mellan de två punkterna man satt till h här då. Så det är inte konstigt än det egentligen. Så ni ska ju kunna sätta in för en funktion, beräkna det här. Så man stoppar in x plus h i x i funktionen. Sen så tar man minus och så stoppar man in x i funktionen. Och sen delar man med h. Och sen så ska man på något sätt, eftersom det är ett gränsvärde, vi kan inte ersätta h med 0, men det vill vi. Och då sa jag innan vad det gäller gränsvärden att det vi behöver göra då, det är att på något sätt faktorisera bort det här h. Det här h måste försvinna på något sätt. Det kan man göra svåra uppgifter och lätta uppgifter med, men det är målet. Och när vi har fått bort h i nämnaren, då kan vi ersätta h med 0 och räkna ut det här gränsvärdet, och det blir då derivatan. Och anledningen till att derivatans definition är viktig, det är för att alla deriveringsregler har härletts utifrån den. Bra. Vad har vi sen? Du ska inse att du kan räkna ut derivatan i en punkt grafiskt genom att rita ut tangenten till den punkten och bestämma k-värdet. Jag har ju sagt att lutningen i en punkt är samma som lutningen, det vill säga derivatan i en punkt samma som lutningen i en punkt, är samma som lutningen för tangenten i den tangeringspunkten då. Det är det jag menade. Och det kan komma sådana uppgifter att man manuellt måste med en linjal rita ut en schysst tangent till en viss punkt. Och sen så plocka två punkter på den tangenten för att räkna ut k-värdet då. Och då vet man, kan man räkna ut derivatan i den punkten helt enkelt för funktionen. Sen måste ni kunna hantera samtliga deriveringsregler. De åker jag inte, tänker jag inte gå igenom här. Det har jag video på.
Men det ni ska kunna derivera, det är dels konstanter, men de försvinner så det är lätt. Men sen har vi potensfunktioner, typ x upphöjt med en halv, x upphöjt med 5, whatever. Exponentialfunktioner har sina regler. När vi har okänd exponent där uppe, så 5 upphöjt med x eller e upphöjt med 2x. Och då särar vi på när vi har e som bas och när vi inte har e som bas. Det är olika deriveringsregler för dem. Ett tips här då. Har man roten ur uttryck så måste det skrivas om. Så roten ur är samma sak som x upphöjt med en halv innan man deriverar. Har vi potenser i nämnaren så måste de flyttas upp. Byt tecken på exponenten innan vi kan börja derivera. Har vi dessutom rationella uttryck eller om vi har kvadreringsregler så här, så måste ni utveckla den innan ni deriverar. Har ni rationella uttryck som exempelvis det här, så måste ni skriva om det i sina beståndsdelar, kan, brukar jag kalla det för. Nämligen det där och det där. Förenkla det här vänstra paketet, det blir bara x plus 1 genom x. Och sen så flytta upp det där x, det är ju egentligen upphöjt till minus 1. Men flyttar vi upp det så blir det ju 1 gånger x upphöjt till minus 1. Så det finns en del förberedelser man måste göra för vissa funktioner då innan man kan börja derivera. Men det är någonting som ni det måste sitta liksom. Ni får inte göra fel på derivering, för då blir ju hela uppgiften fel och då tappar ni för många poäng. Har nog tagit det mesta där. Här nu då. Förstå att derivatan beskriver en förändringshastighet i en punkt. Så om de frågar så här, om ni får en funktion och funktionen i sig inte beskriver en förändringshastighet. Vi tar enkla klassiska exempel här nu. Säg att ni har en funktion här. Bla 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 bla. Där y beskriver meter, hur långt man har kommit efter en viss tid x sekunder. Så det är enheten jag har skrivit här. Om det kommer en fråga då om vad är hastigheten efter 7 sekunder eller någonting i den stilen. Den här funktionen beskriver ju inte hastighet överhuvudtaget. Däremot så kommer derivatan att göra det. Så deriverar vi den här så kommer x, den oberoende variabeln, den vi hittar inuti funktionen, den ändrar aldrig enhet, så den fortfarande är sekunder. Men enhet för derivatan är superenkelt att lista ut. Då tar ni bara enheten för den beroende variabeln, eller enheten för y som jag kallar det för, som är meter, och så delar ni den på enheten för den oberoende variabeln, den här inne som är sekunder. Och då får ni vad derivatan kommer motsvara. Och meter per sekund, ja, det är ju hastighet. Så har ni en funktion som inte beskriver någon slags hastighet, men någon fråga efter hastighet, då är det ju derivata som det handlar om. Det var det jag ville ha in där. Och sen också att man kan lista, räkna ut enheten för derivatan på det här enkla sättet. Ta enheten för y delat på enheten för x, så får ni derivatans enhet. Supersweet, eller hur? Sen då, en stor grej också såklart. Använd derivata för funktionsanalys. Så, vi kan ju hitta, jag kan rita en terrasspunkt för mig också. Vi kan hitta de här extrempunkterna och terrasspunkterna med hjälp av derivata. Varför? Jo, för vi vet att lutningen här är 0. Så vi vet att här är f prim av x 0. Alla de här punkterna. Så vi deriverar funktionen och sen så sätter vi derivatan till 0. Och då hittar vi var någonstans i x-led vi har de här intressanta punkterna. Sen ska ni då efter det avgöra karaktären på dem. Och då använder vi andra derivata. Det tecknar vi ju f-bis av x på det här sättet. Och så stoppar vi in de här x-värdena där vi har de här intressanta punkterna. Och så gör vi då den slutsatsen att om andra derivatan i en sån punkt är större 0, så vet vi att det är en minpunkt. Jag ska återkomma till vad andra derivata egentligen betyder alldeles strax. Om andra derivatan är mindre 0, och detta måste man motivera och skriva tydligt med för att inte få avdrag. Är andra derivatan mindre 0 så är det en maxpunkt. Om andra derivatan är exakt 0 så har ni lite otur, för då måste ni ha en teckentabell på derivatan. Så hur ser det ut? Jo, säg att ni vet att derivatan är 0 när x är 2. Och att andra derivatan tyvärr då blev också 0 där x är 2.
Vad måste man göra då? Ja, då kan det vara en terrasspunkt, men det kan också vara en min- eller maxpunkt. Så att man får passa sig lite här. Det ni måste göra då, det är att kolla, typ ta ett värde som ligger till vänster om den här punkten, men den måste ligga innan andra extrempunkter. Likadant här, måste ligga andra extrempunkter. Och så kollar ni bara, vad får vi för tecken här? Skulle det bli positiv lutning där när vi stoppar in en etta i derivatan och vi får ett positivt värde, då innebär positiv lutning. Och negativ lutning där. Jag har tänkt då, positiv lutning innan, negativ efter, lutning 0 i mitten, då måste då en maxpunkt. Eller positivt innan, positivt efter, då är det en terrasspunkt. Så det kan man åka på där. Sen då har vi här, nu ska jag bara se, så att jag inte missar någonting. Jag kan nämna det också, jag har skrivit det någonstans när jag åker ut och letar upp det, men om ni ska hitta, om ni har en funktion som har en definitionsmängd, att x måste vara större än 0 men mindre än 5 eller vad det nu kan vara, en avgränsad definitionsmängd, så här, att funktionen lever bara inom det intervallet, då gäller det att, och detta är ofta på C-delen då när man ska redovisa sina svar, men ni har inte tillgång till digitalt verktyg, så ni kan inte rita upp den bra sådär. Då måste man göra allting algebraiskt. Och då räcker det att om ni ska hitta en funktions största eller minsta värde, då är det ju bara att göra följande. Kontrollera vad alla extrempunkter har för x- och y-koordinater, så ta reda på dem. Och sen kollar ni ändlägena, det vill säga då definitionsmängdens yttersta gränser. Kollar ni vad de har för x- och y-värden. Och om ni vet var samtliga av de här punkterna ligger i y-led, då vet ni ju det största och minsta värdet för funktionen. Så det är ytterligare en analys som man kan tvingas göra. Här då, andra derivaten, vad beskriver den egentligen? Det kan komma uppgifter på prov som... För saken är att vi brukar använda andra derivatan för att stoppa in just x-värden där vi har lutning 0 för att avgöra karaktären. Men andra derivatan, man kan ju räkna ut andra derivatan exempelvis här. Och vad säger den då om den är positiv eller negativ? Jo, andra derivatan säger hur lutningen håller på att förändras. Så om andra derivatan är positiv, då håller lutningen på att öka. Och öka är lite lurigt. Det kan ju vara att det ökar från positivt till mer positivt. Men ökning är också om det är mycket negativt till lite mindre negativt. Det är också en ökning vad det gäller lutningen. Och det är därför vi kan säga att om ni tittar här, här ökar ju lutningen uppenbarligen, eller den håller på att öka. För här har vi lutning 0 och lite till höger så har vi någon tangent som är, har positiv lutning. Så den håller ju på att öka lutningen där. Och håller en extrempunkt lutning på att öka efteråt liksom, då måste det vara en minpunkt, det kan inte vara någonting annat. Och den ökar ju dessutom både innan och efter andra derivatan här. Så den ökar mellan de här två gränserna. Och det är därför en terrasspunkt blir andra derivatan 0. För innan här håller den på att minska, men efter håller den på att öka. Och ökar den lika mycket som den minskar, tar de ut varandra kan man säga. Så då är förändringen mitt i den punkten vad det gäller lutningen, blir den 0. Så kom ihåg det, andra derivatan beskriver hur lutningen håller på att förändras i den punkten. Sen så kom jag på att jag glömde en viktig punkt här, eller... Nej, den är här. Gud vad grym jag är. Jag missar ingenting. Var beredd på att vissa frågor kan handla om att undersöka när derivatan är som störst. Inte när funktionen är som störst, utan när derivatan är som störst. Då gör ni precis som vanligt. Det är bara det att hela er analys... jag är alltså på den här sista här. Så normalt sett säger jag en funktion, men så frågar de, när är derivatan störst? Ja, för det första, då är det ju den här funktionen vi vill analysera. Då är det därifrån vi börjar vårt första steg som vanligt i en funktionsanalys. Så då vill ju vi veta, hur lutar den här? Ja, hur derivatan lutar beskrivs ju av andra derivatan. Och sen för att avgöra karaktär av extrempunkt så måste vi derivera den här igen, så vi får tredje derivatan egentligen, för att om ni tänker efter så är tredje derivatan är ju bara andra derivatan till derivatan. Jag förstår att det här blir lite komplicerat, men
det är så ni måste göra analys av derivatan. Då tänker man sig, låtsas att detta är f av x, så hade ni gjort, vi hade deriverat en gång, så att det är till noll, stoppat in de x-värdena i andra derivatan, som i det här fallet blir tredje derivatan. Det brukar komma lite högre nivå på de A-uppgifter, men egentligen fattar man det, så är det inte så svårt, för man gör precis likadant som när man analyserar f av x. Det är bara det att ni ska analysera f' av x, och ni får börja ett steg ner. Mm-hmm. Och är vi uppe i 40 minuter, där ska vi lösa på timmen, kanske till och med innan. Nu är vi inne på primitiva funktioner. Man måste ju inse att primitiva funktioner, det är antiderivata till en funktion. Det vill säga, vilken funktion har jag deriverat för att få den här funktionen? Så man går ju baklänges. Så om vi bara tittar på mitt lilla träd här. F-bis är ju primitiv till f, ja, med tre streck här. Och f-prim är ju primitiv till f-bis. F är primitiv till f-prim av x. Sen kan man gå ett steg högre här, eller ett steg högre upp. Och då sätter vi stora f av x här. Så stora f av x är primitiv funktion till lilla f av x. Omvänt, derivatan av stora f av x blir lilla f av x. Den kopplingen måste man inse. Och vi har ju regler då för att, så att säga, antiderivera, hitta primitiva funktioner. Och de liknar deriveringsreglerna fast omvänt. De tänker inte gå igenom här, de måste sitta. Och sen så är det ju viktigt att inse varför man lägger på en konstant när vi hittar primitiva funktioner. Jo, för att när vi deriverar så försvinner ju konstanter. Så när vi går baklänges så vet vi inte om det har funnits någon konstant. Därför måste vi lägga till den i efterhand. Då brukar vi skriva plus C som står för constant. Kommer väl från engelska, antar jag. Bra. Sen så har vi lite olika typer av uppgifter som kan komma på vad det gäller primitiva funktioner. Och då får man vara noga om de frågar efter finn en primitiv funktion. Då kan man hitta på vilket värde man vill på den här konstanten C. Men man får inte svara generellt C, för man ska hitta en unik. Och då väljer ni vilket värde ni vill på C. Ni kan dessutom sätta det till 0 och skita i det. Finn samtliga primitiva funktioner. Det är en indikation på att vi vill ha samtliga primitiva som uppfyller den här derivatan. Då kan C vara vad som helst, så då stannar man och bara skriver plus C. Och sen så har vi då finn den primitiva funktionen som uppfyller ett villkor, och då får man alltid en punkt på för den primitiva funktionen, så stora f av 0 är lika med 3 exempelvis. Så då hittar man först primitiv funktion, lägger till sitt c, och sen så utnyttjar man att man känner till en punkt för den primitiva, och så stoppar man in det x och y-värdet överallt, och då det enda som är okänt är ju det här c-värdet, den här konstanten. Då kan man räkna ut det och sen avslutar man och svarar hela funktionen med det här unika värdet på c då. Då är vi nere här. En viktig, viktig detalj. Precis som jag beskrev innan, att derivatan har en unik enhet och det är lätt att lista ut den enheten. Nämligen man delar enheten på y med enheten på x, så får man vad derivatan motsvarar, vad den har för enhet. Likadant gör vi här. Men nu då så är det att så har ni en funktion. Och sen så hittar ni lite en primitiv till den. Och så undrar man, vad är det stora f av x beskriver här? Ja, nästan i alla case som är intressanta på nationella prov, då kommer funktionen från start exempelvis beskriva en förändringshastighet. Eller den kommer beskriva en förändringshastighet, för då blir den primitiva intressant. Så titta här. Säg att lilla f av x anges är liter per minut. Per minut. Och x anges i minuter. Då är det så att enheten för den primitiva funktionen, återigen, enheten för den oberoende variabeln den vi finner, den ändrar aldrig skepnad, den är alltid samma. Men här stora f av x kommer beskriva någonting annat. Och då multiplicerar man, istället för att dividera y med x enheterna, så multiplicerar vi dem, så lite per minut gånger x anges i minuter. Stryk, stryk. Aha. Så det vi får ut här för den primitiva funktionen, den beskriver alltså hur många liter i det här fallet. Så får ni en uppgift där funktionen beskriver en förändringshastighet, men det de frågar efter inte är det, då är det mycket sannolikt tal om primitiva funktioner eller integraler. Jag kommer till integraler alldeles strax. För kom ihåg, ni får ut ett C här också som kan vara problematiskt
Och det där c-värdet spelar inte så stor roll när vi räknar integraler. Så jag återkommer till det strax. Det var väl det. Kommer vi till integraler då. Integraler. Det finns en koppling när vi räknar ut en integral. För det första, om vi säger vad integral är. Det handlar om att en integral motsvarar en yta, kan man säga, mot x-axeln från funktionen. Man får vara lite försiktig dock. Så att vi har funktionen f av x som slingrar sig här. Det är så att en integral då räknas mellan två x-värden. A här är det vänstra och b är det högra. Och själva funktionen vi integrerar över kallas för integrand. Vad är det vi får ut här egentligen? Jo, det en integral gör, det är egentligen att räkna ut den här ytan. Det som är viktigt är att veta att den ytan ovanför x-axeln räknas positivt och den negativt. Så i princip det ni får ut av en integral, om ni skulle ha en yta både ovanför och under, det är den här ytan minus den ytan, för den räknar negativt. Det är den siffran vi kommer få ut här. Men integraler motsvarar area mot x-axeln helt enkelt från funktionen. Inte svårare än så. Och sen så har vi då ett sätt att räkna de här på. Man räknar ut dem som följande. Man tar den primitiva funktionen till integranden. Och efter det så stoppar man in den övre gränsen i den primitiva funktionen och minus den undre. Och det här c-värdet, när ni tar primitiv här behöver ni inte ha med någon konstant då, som vi brukar ha när vi tar primitiva, för att den försvinner ändå här, för vi tar f av någonting minus f av någonting, den innehåller c och det är minus mellan, så c tar ut varandra. Så det måste ni ju hantera såklart. Det kan också komma lite kantiga funktioner där man typ ska räkna ut så här och beräkna integralen mellan a till b. Och så har ni inte funktionen, men hur den ser ut. Men eftersom ni vet att det motsvarar en area, så får man ju räkna ut det här manuellt. Så det här är arean av en rektangel och så får ni addera arean av den här triangeln då manuellt. Sen är det så att en integral, om det nu är en textuppgift, en integral kommer ha exakt samma enhet som den primitiva funktionen till integranden har. Så det gäller ju bara att lista ut, vad kommer stora f ha för enhet? Och det lärde jag er precis nyss. Vi multiplicerar bara variablerna för lilla f av x. Vi multiplicerar enheterna för y gånger enheten för x för integranden här. Så får ni vad stora f har för enhet. Och en integral beskriver då, det vi nu får ut här i meter eller liter eller vad det nu kan vara, beskriver förändringen mellan det här intervallet. Det är det man får ut av en integral. Förändringen i ett intervall. Och det kommer komma sådana uppgifter, kan jag garantera. Det var nog det mesta om integraler, tror jag. Har nog inget mer att säga där. Än så länge så allt jag har sagt är gemensamt för både matte 3b och 3c. Har inte jättestor koll på 3a, men det mesta är likt. Men här kommer någonting då som bara ingår i 3b, så det kan ni som läser 3c spola fram. Men här nere kommer lite grejer som bara är 3c, då kan ni som läser 3b hoppa över det. Hur som helst, linjär optimering då. Man måste inse att linjär optimering innebär att om du har en linjär funktion som består av två variabler, vilket är väldigt unikt då. Det har man ju typ inte stött på innan i matematik för er då. Nämligen att vi har någon funktion som inte bara beror på x, utan x och en annan variabel, jag bara döpt den till y. Och det brukar oftast vara någon kostnadsfunktion eller nästan en vinstfunktion eller någonting. Då är det tal om linjär optimering, om ni ska hitta den största vinsten eller minsta kostnaden eller någonting i den stilen. Det här går ju inte att lösa klassiskt med derivata, eftersom vi har två variabler som oberoende variabler inuti funktionen. Då har vi andra tricks för att lösa detta. Dels så måste man ställa upp kostnadsfunktionen, hur den nu kan se ut. K av x, det kanske bara är, och y kanske är 200x plus 50y eller något i den stilen. Det är steg ett. Steg två är att
man får en massa information i uppgiften där man kanske vet att x plus y måste vara mindre eller lika med. Det är oftast olikhet här. Lika med 200 kanske och så bla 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 och x ska vara större än 0 men mindre än 50, vad vet jag. Man får ett gäng olikheter så här. Ställa upp dem. Och sen så måste man förstå att olikheter representerar områden i ett koordinatsystem. Och ritar man ut alla de här begränsningarna så kommer de tillsammans att ringa in, eller begränsa, det blir ingen ring, men begränsat, och det blir en polynom som begränsat område. Och alla de xy-koordinaterna i det området är giltiga xy-koordinater att stoppa in i den här ursprungskostnadsfunktionen. Och hur vet man vilken av alla de här koordinaterna inuti den här polygonen? Så ni får en massa olikheter. Det kommer se ut i stil med det här. Det ska vara under den, till höger om den och så vidare. Och så får ni er polynom. Så alla x och y-koordinater, alla punkter här inuti, varje punkt har en x och en y-koordinat, kan man ta och stoppa in i ursprungsfunktionen. Men frågan är då, vad är max och minpunkten för den här funktionen här uppe? Jo, de kommer ligga någonstans i hörnen. Så ni behöver hitta de här hörnen, och det finns färdiga kommandon för det i GeoGebra, att hitta skärning mellan linjer. Hitta alla de här, x och y, och stoppa in samtliga av de här punkterna, en och en såklart, i x och y, i ursprungsfunktionen, i den här vinstfunktionen eller kostnadsfunktionen. Och så ser ni vad värdet blir. Och sen så, när ni har räknat ut alla de här hörnen i polygonen och kollat där uppe, då kommer ni utifrån det både få det maximala värdet och det minsta värdet. Båda kommer poppa ur det. Och det är så man löser sådana. Och har man löst några sådana så är de inte särskilt svåra, men de ger väldigt många poäng och de kommer garanterat varje år på NP en sån uppgift. Så missa inte det. Sen har vi det här med geometrisk summa. Det är ju när vi har en talföljd. För det första så måste man veta vad en geometrisk talföljd är. För det är av en geometrisk talföljd man sen kan lägga ihop de här talen, och då blir det en geometrisk summa. Och då är det så, om vi bara tar något enkelt exempel, så att vi har samma faktor mellan de här gånger 2. 1 gånger 2 är 2, 2 gånger 2 är 4, 4 gånger 2 är 8 och så vidare. Detta blir en geometrisk talföljd. Det ni ska kunna då, det är att hitta ett tal i talföljden, det är inte så svårt. Jag går inte igenom det här jättenoga, titta på mina filmer. Ni laddar hem dokumentet där nere och så har ni alla länkar ni behöver för att lösa den här kursen. Men hitta ett unikt tal i talföljden, typ det 70:e talet eller någonting i den stilen. Det är bra att kunna. Hitta det första talet i talföljden om man inte känner till det. Bra att kunna. Men sen då har man ju en formel om man vill summera de en stycken första talen. Och den ser ut så här om jag inte minns fel. Lika med A1. A1 är alltid det första talet. Så det är ett index, det här ettan då. Parentes K, som kallas för kvoten, men det är ju det här. Minus 1 genom K minus 1, så ser det ut. Och då räknar man ut summan då. Och så fort ni, egentligen steg 1 i en uppgift, det är att inse att, men vänta nu här, vi har tal som inte är random, utan att de följer varandra på det här sättet att vi multiplicerar med samma faktor. Den faktorn kan vara mindre än 1 också. Vi multiplicerar med en faktor hela tiden och så kommer vi till nästa tal och den faktorn ska vara samma. Ska vi dessutom addera alla de här talen, då använder ni den här formen. Där n är antal termer, viktigt. K är den här kvoten då, vilken faktor vi har mellan de här talen. A är det första talet och sen så skriver man bara in det. Det kan man göra i kassläget i GeoGebra, så löser den ut det. För ibland kan det vara lurigare uppgifter där. Jag menar, N kan vara okänt, eller K kan vara okänt, eller S kan vara okänt, eller A kan vara okänt. Men så måste man känna till allt annat. Men då är det bara stoppa in. Det kommer ju nästan alltid på den delen med räknare. Så då kan ni använda GeoGebra och lösa de ekvationerna där. Något mer? Det kan dyka upp problem med geometrisk summa när de frågar efter, närmar sig den geometriska summan någonting när antal termer blir väldigt stort. Och då kan man ju säga som så här att den enda gången det gör det, det är om jag har en kvot här som är mindre än 1.
För att har vi ett tal, säg att k är lika med 0,98 och så ska vi höja upp det mot ett n som går mot oändligheten. Tar man 0,98 gånger 0,98 då gånger 0,98 oändligt många gånger så kommer det bara krympa och bli till noll. Så då kan man räkna ut sådana gränsvärden när n, det brukar vara a-uppgifter på det. Inte särskilt svårt när man förstår den principen när n går mot oändligheten. Så det kan vara så här, vad blir... om man bara låter pengarna vara på, jag vet inte, över tid är oftast ett ord de använder, över tid. Över tid, då tänker jag bara, okej, men det kan vara oändlig tid. Då blir det oändligt många termer. Ja, men beräkna det här gränsvärdet och så ser ni. Så den där termen, den försvinner ju i princip då. Den termen försvinner ju. Om vi har ett k som är mindre än ett. Negativa k får ni inte. Så det är det med geometrisk summa. Och sen så har vi två områden som jag inte tänker ta så djupt. Men i matte 3C då så byts, kan man säga, de här två områdena ut. Optimering, linjär optimering, geometrisk summa mot trigonometri och absolutbelopp. Och trigonometri, det är ju enhetscirkeln är superviktig. Den kommer ju sen i matte 4 ännu mer. Men man ska förstå hur enhetscirkeln är uppbyggd. Och också härleda enkla trigonometriska samband i enhetscirkeln. Och sen så har ni då de här triangelsatserna, ariasatsen, sinusatsen, kosinusatsen. De är ju egentligen bara följa. Titta vad ni känner till i de här trianglarna. Se vilken av triangelsatserna som är lämpliga och tillämpa helt enkelt. Så det är inte så mycket att snacka om där. Återigen, jag har filmat om detta med massa exempeluppgifter, så kika på om ni är ringrostiga eller behöver det. Absolutbelopp, lika så. Absolutbelopp, man måste ju dels inse att det kan teckna avstånd i matematik och sen så kan det komma lite klurigare uppgifter med absolutbelopp i ekvationer, och jag hänvisar till mina länkar då i slutet på dokumentet som ni får ladda ner här i beskrivningarna, så får ni titta på vad jag menar med det. Men det kan komma ekvationer med absolutbelopp, annars så är det ingen jättestor grej i matte 3-kursen där med absolutbelopp, skulle jag påstå. Avslutningsvis, som gäller för båda kurserna då, digitala hjälpmedlet måste ni hantera. Jag använder Geoeba för mina elever. Jag tror de flesta i Sverige gör det. Det är det som är ledande, kan man väl säga. Och i Geoeba så kan man lösa i princip alla ekvationer i kassläget. Man kan derivera funktioner. Man kan hitta primitiva funktioner. Man kan beräkna integraler. Och sen så kan man ju också hitta de här skärningspunkterna med skärningskommandot, om vi pratar då linjär optimering, och räkna ut de här hörnen i polygonen. Så det finns väldigt mycket, jag har bara skrivit det viktigaste här, som man måste hantera i Geoeba. Och tittar ni på mina genomgångar så visar jag ju också på de filmerna hur ni använder det digitala verktyget. Så, då klockar vi in på 58 minuter. Där har ni allt ni behöver hantera i matte 3. Det är en del. Så därför är det viktigt att vara ute i god tid vad det gäller nationella provet. Så önskar jag er lycka till. Ses vi i en annan video. Ha det bra. Hej då.